I min roll som platschef på Veidekke har jag hand om den övergripande planeringen. Jag skapar tidplaner, har hand om projektets ekonomi och ser till att mina underentreprenörer och kollegor drar åt samma håll. Det roligaste med mitt jobb är samtidigt det svåraste. Och det är att hålla en god grundplanering, hålla tidplanen och klara av delmål. Jag är extra nöjd med teamet vi har skapat här på Basecamp. Både med Veidekkes personal och med alla våra underentreprenörer. Och att vi tillsammans klarar av att hålla en tajt tidplan. Det bästa med att jobba på Veidekke är den familjära känslan. Man känner sig involverad och har stor utvecklingspotential. Mitt drömprojekt är att skapa ett nytt landmärke. Ett projekt jag kan åka förbi med mina barn och barnbarn och säga att detta har jag varit med och skapat.